Klockan är 6:50. Jag skulle egentligen gått upp 6:50. Idag är det fredag. Det är den 29. Jag ska iväg på lite jobb nu på morgonen och så åka till Borås. Gör några timmar. Och sen så ska jag åka hem. Finns det något bättre på morgonen än ljudet från min kaffebryggare? Nu börjar dagen. Jag går till Borås och jobbar. Sen hem. Så, nu har jag varit färdig för idag. Nu blir det, om de här grejerna, så blir det åka, se om Jocke är hemma, hämta någon av Melvins dator. Och sen åka och handla lite ost och lite smör och sånt. Okej. Okay. Ja, nu kör vi in på våran gårdsplan, för nu är vi hemma. Oj. Oh. Jäklar vad de har trampat upp här. Ja, ska vi in och se om Noah och Melvin blir glada för datorerna som har kommit tillbaka äntligen efter så många månader som de har varit ur funktion. Så, vi får se. Oh! Det är Noahs dator där med. Är du glad nu? Ja. Äntligen får du din dator. Mm. Är Noahs dator här i? Nej, det tror jag inte. Eller jag vet inte. Jag har bara hämtat grejerna. Nej, den är där här. Det var det. Det är Noah. Jaha, bara bytt då. Ja, får du koppla internet bara till den datorn? Mm. Nu är ju det ordnat. Mm. Mm. Känns det bra? Ja. Vad gör du? Du ska skjuta lite kanoner, gubbar, och så skjuter man tjong. Tjong? Mm. Här är det en lidstövla som passar på öppna stakar. Jaha. Gubbar, tjong. Tjong, kan du visa en gång till? Vad är det du tjongar? Åh! Den var häftig. Nu får pappa laga lite mat. Vad tycker du om då? Var det fint? Va? Va? Pappa! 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 Ja, men älskling, vilket du blommar till mig. Wow! Var det fint? Cool! Ja!
Det var jättekul, älskling. Känn på det. Ja, precis samma känsla fick jag nu. Jag trodde det var stenen. Ja! Vad är det? Jag har min vagn. Vad säger du? Jag har min vagn. Det har jag. Va? Du ska bära min vagn. Ska bära din vagn? Mm. Okej. Okay. Ja, nu är vi hemkomna. Så nu håller vi på att göra lite julmat. Det sista vi hade ju julen här på Annas sida för när, ja, det är bara två dagar sedan. Tänkte vi äter upp det sista nu så det är klart, så är det borta helt enkelt, så slipper vi tänka på en julmat med sen. Här är ju köttbullar, både mina köttbullar och vanliga köttbullar. Pojkål, veganska korvar, korvetallad, vegansk korv. Här gott, bröd, kött, smör, vegansk ost, bondig ost. Sen har vi här. Där inne har vi mjölkfri potatisgratäng. Där har vi vanlig potatisgratäng. Jansson, den är slut. Och så vanliga köttbullar, korv och grejer. Så det känns som att vi har lite grepp om ett lite sill och lite senap och sånt där. Nämen, vad är det här? Så nu nalkas det bara nyår, ett nytt år med nya möjligheter. Ja, maten är klar! Det är någon som är hungrig? Hallå? Ja! Jag hoppas att de gillar det här brödet. God morgon. Nu ska vi köra hem getabocken. Vi har ju haft honom nu i 2 veckor och betäckt våra getter. Så nu är planen att vi ska på med kärran. Vi ska in med getterna i deras bås och så få Falcon i släpet. Såg du vad akrobatisk jag var? Vadå? Att få in dem? Ja, det är bara att vi tar lite hö nu bara. Fan vad smidigt, du kommer ihåg vart det låg, va? Ja. Bara en raksträckande innan de skyndar marken. Jag vet precis var det ligger. Tack för hjälpen, Noah! Varsågod! Jag vet inte om det har med Falconera. Men den här killen har jag saknat jättemycket. Ja. Killen har jag saknat jättemycket. En okastrerad getabock luktar väldigt, väldigt mycket. Så vi har varit väldigt lite med getten de senaste månaderna på grund av Falcon luktar, men vi är så himla tacksamma för nu kommer vi ju få killingar, så sant.
Killen, det är så gott att bli killar. Så gott. Jag tycker verkligen om jätter, alltså det är... Prada, var det gott? Tjejen, dricker lite vatten. Ja. Johnny, ska du komma? Johnny. Gjorde jag ju en foderhäck och la ut. Ja. De har ju blivit så himla... De har blivit så himla tjocka allihopa inför vintern. Ja. De äter upp sig, du vet. Ja. Det går rätt så mycket kö just nu. Ja, det gör det. Ja, Thor tycker inte att det är jättemysigt. Men han går inte på dem nu, hemma. Gjorde de inte det sista? Han gjorde inte det. Nej. Ja, åkte vi från... Marks kommun, eller vi åker ifrån Marks kommun nu mot Svenningar till svärmor och äta lite middag. Nu har vi lämnat Falcon, han blir jätteglad att komma tillbaka till sina kompisar. Nu är det tyvärr inga honor på den här gården. Så ja, kanske lite för glad som sagt. Men ja, nu får vi bara vänta tills i vår, till killingarna kommer. Så får vi se om de är intresserade av att ta en liten killing till deras gård, det kan vara lite roligt. Men nu mot Svenljunga. Kallt. Hallå? Hej! Käkar ni nu? Jag har både självförbud. Älskling, dina kläder är bakom i. Lägg självförbud. Kameror och mobilen i asken. Ja. Okej, älskling. Då skulle jag nästan gå och hämta traktorn. Ja. Okej, älskling. Ja, nu ska vi tömma in hos jätterna och få det rent. Det är lite mörkt ute, men klockan är inte så mycket. Men ja, vi fixar detta nu. Nu är Bebbe och leker och Kevin leker med Alice, Elias och Elsa. Och då får vi lite tid över att fixa.
postaktigt nästan. Men vad gött. Ja. Men vad helvete vad luktar. Det är nästan som att vi kippar efter luft nu när man... Ja. Alltid när man tar en bäntestan och är det bästa medicinen i förkylning. Okej, okay. Jag tycker det. Jag rensar upp. Ja, men jag är, alltså när jag kommer ihåg när jag var liten, jag tog de här gräsabäddarna. Det var också samma sak där, men det här är inte riktigt van bara. Det här tar ju priset av alla bäddars bädd. Men nu får vi inte lägga mer, va? Jo då, ta fullt. Men du ska inte hjälpa till, eller? Jo, jag får lägga om kameran bara. Skysta mot varandra nu. Nej, den där traktorn är så irriterande. Ja, man får koka tömmarna. Nu kan vi gosa igen, killen. Kan vi gosa igen, du och jag. Nu ska vi äta lite chokladbollar och så ska vi titta på en film
Vad var det vi skulle titta på? Spindelmannen var det, va? Nej. Vad var det då? Nya Lego Ninjago. Nya Lego Ninjago. Så ha det gött nu, så ses vi imorgon på nyårsafton. Och då livestreamar vi nyårslaget. Så ha det gött, syns vi imorgon.